Så hur citerar man egentligen olika datorprogram när man skriver akademisk text? Vi vet ju hur man citerar böcker och artiklar, men när det kommer till olika typer av mjukvara och andra tekniska hjälpmedel så är frågan hur ska man skriva det i löpande text? Och en av era uppgifter handlar om att samla in data med tags. Och så här ser ju tags ut när ni använder er av den här tjänsten. Och då är frågan, hur ska jag citera att jag har använt tags? Och det första man kan göra är att försöka gå in på en hemsida som mjukvaran har sådär. Och så kan man se om det finns någon instruktion för hur man ska citera den här mjukvaran på hemsidan. I fallet tags så gör det inte det. Det här är ett ganska litet projekt som enligt den här hemsidan är ett hobbyprojekt. Men vad vi kan veta är att för det första när det kommer till datormjukvara, vad som är viktigt ur en vetenskaplig synvinkel är ju att man ska kunna replikera och förstå olika begränsningar och så vidare som kan finnas i en metod. Och det enklaste sättet att ange exakt vilken mjukvara man har använt är att gå på det här versionsnumret. Alla mjukvaror har en version, version 1.0, version 2.0, 2.5 och så vidare. Och de här versionsnumren är viktiga för då vet man precis vilken version utav mjukvaran som har använts. Så i det här fallet så har vi tags. Och tags är namnet på mjukvaran. Och det är version 6.1.9. Vi kan också veta då att om vi går till den här hemsidan, som jag har den här fliken, så kan man se att den har en författare, den här mjukvaran, som Martin Hawksey, eller Hawksey kanske det uttalas. Så vi har en författare, vi har en titel, tags, version 6.1.9. Vi har ett årtal, vi använder den här mjukvaran år 2018. Så egentligen så har vi allting som vi behöver för att skapa en referens. Vi har också en hemsida. Så att jag kopierar den här hemsidan och sedan så kan vi, gör vi en referenser. Så först författarna. Årtal. Så det är 2018 nu. Eller hur? Visst var det Michael? Martin var det. Här måste man vara noga med. Och titeln är Tags. Och versionen är V. Kan man förkorta version? 6.1.9. Vi har en hemsida för projektet. Och dessutom, vad man inte behöver, normalt sett när man hänvisar till en hemsida så måste man ju också säga när man har gått in på den här sidan, alltså accessed eller hämtad vid ett visst datum. Men egentligen så behöver man inte detta i en sån här, för att eftersom vi har det exakta versionsnumret så vet vi vilken version av mjukvaran som används, så egentligen så behövs det inget datum. Så det här är vad vi behöver för att referera mjukvaran. I löpande text då så kan man skriva så här. Meddelandena samlades in med mjukvaran tags och sedan så har vi en referens här. Hoxie 2018. Eller men sen finns det också mjukvaror som vi använder på det här projektet som är utvecklade av andra forskare. Och forskare vill ha konventionella citeringar. Och ett exempel då är mjukvaran Gephi som vi använder. Och här hade man kunnat göra på samma sätt att man egentligen då bara hänvisar till Gephi och till vilken version man använder och så vidare. Men
om man googlar, och det kan man göra varje gång så här. Om man googlar Cite Gephi. Det här är ett program som är gjort av akademiker. Så finns det en exakt instruktion här. How to cite Gephi. Här har vi citeringen. Så den kan vi kopiera. Och sen så kan vi klistra in den här. Och vi tar bara oformaterad text. Så här har vi den korrekta referensen. Den går till 2009. Men problem som uppstår här nu är ju vilken version av Gephi har man använt. Och det kan man ju då skriva i löpande texten. Det behandlades med Gephi. Och då kan man kolla i Gephi vilken version det är. Om jag startar Gephi här. Ni får ursäkta att jag startar på sånt här krångligt sätt. Gephi. Och redan här ser jag då att det är version 0.9.2. Och det här kan man också se när man väl har startat. Det står längst upp här vilken version det är. Det står också på lite andra ställen här. About brukar finnas i mjukvarorna. Då anges alltid själva versionsnumret. Så 0.9.2 vet vi att vi har använt. Och det här kan vara viktigt för att olika versioner kan bete sig på olika sätt. Och mjukvara uppdateras ständigt. Så Gephi version. Och först kan vi då hänvisa så vi får en korrekt referens. Bastian och ett all. Och det är 2009. Och sen så skriver vi version 0.9.2. Nu har jag hänvisat korrekt till två stycken mjukvaror. Det vill säga, jag vet att jag har gett författarna till mjukvaran rätt acknowledgement eller fått, de har fått credit för detta. Och jag har angett vilka versioner. Men jag glömde göra det här. Fast ändå inte. För att jag har versionsnumret här nere. Å andra sidan så kan man vara snäll mot läsaren och skriva ut detta. Här också. 1. Nej, vad har vi? 6. 6.1.9. Och detta gör att läsaren kan veta precis vilken version som mjukvaran som används och vem som har författat den.